bli med. Nu ska vi ha egen skörd kvar. Här kan du sitta och några... Ja. Du ska inte hämta. Ja, bara utanför dörren. Men det ska vi tiden här också som jag vill. Nej. Fast nej. Nej, jag ska vara mitt. Snälla, nej, han får inte röra den ens en gång. Det blir jättelätt. Ingrid. Ingrid, jag vill sitta här. Nej, sitt hos mig, sitt. Det går inte. Filma då, titta, titta. Titta, pappa. Där är pappa. 4 år gammal. Marcus, 10 år. Får jag ta de här bilderna? Nej, skolfoto. Nej, men jag menar ju filmen här. Cecilia, 11 år. Var det på sommaren då? Ja. Cecilia ska fylla 12 i augusti sen. Och du kan gunga själv. Det är pappa. Det är pappa. Han gungar själv. Vad mysigt att ha gunga där i kartoffeln. Där är min mamma. Pappa. Är det på Arlanda? Ja. Ja, mycket grönska. Så hade barnen, alla tre hade ryggsäckar som var halvfullt med hård mynt. Oj, mynt. Som ni hade sparat. Som du hade köpt för halva priset. Halva priset köpt på banken på Arlanda. För prekna på det. Sara. Vad prekar så? Inte göra det här? Nej, inte mycket. Nej, de fick bära den på planet. Och sen vi kommer att lämna in den på banken så frågar han. Jobbar jag en pappa på bank i Sverige? Ska vi ha din stol där bakom farmor tror jag? Nej, den var hemma. Ska du ha din stol? Emma, kan du byta den av sin stol? Eller kan du ta den? Du ska sitta här. Du sitter här bak. Nu flyger vi. Nu flyger. Ja, det var Leif... Det var Leif Liard som du hade köpt quarters av. Hur mycket mindre... Var det halva priset där? Hur många dollar växlar du till då? Kommer du ihåg det? Det blir över 100 dollar. Ser ni glasögonen? Får du inte ta dem? Men du har ju sånt att du läste en tidning med en 4-åring. Lyxigt. Tack. Jag ska ta hem en tid. Varför ska man röra? Nu sitter Cecilia i alla fall. Ser du vilket stort flygplan det finns? Där är farfar. Det är mörkt i planet. Det är mat. Det är mest ljus. Och sen är vi... Det var väl nu när de strejkade när vi kom till New York, va? När vi fick åka första klass också. Pappa, jag är här. 5 juni landade vi i New York. Ja, det var nog West Orient i åken. Först tog vi över en resa, fick vi 100 dollar. Vad sen går? Sen går? Så åker du spelplan. Ja. Stod vi över en resa och fick 100 dollar? Ja. Var? Nej. Det var ju mycket pengar, 100 dollar, var ju 82. Och sen så fick vi åka första klass istället. Det var fint. Den där dräkten la jag ner till second hand i år. Nej, 13. Det var det. Vad är det här då? Chicago? Kavaj. Ja. Nej, jo. Nej, men det är väl New York? Den där lilla nämnden uppe. Här börjar vårt äventyr. Vitt med planen jag uppför. Ser du? Pappa med snygga hängselbrallor, snickarbrallor. Anna, titta. Och Albert. Vem var det mer som var där då? Det var Anna, va? Lever Anna? Ja. Det var en kul. Alla så klart. Då ska man ta hem alla klart. Kolla, kolla lejon. Man är på sol. Det var en kul. Mamma, vi ska ta hem det. Tack så mycket.
var den först? Hej Mattias. Kan jag få en? Det är motigt och händigt. Elias, nu tittar vi på film. Kolla, nu kommer tåget. Oj, titta. Det där var lite hållig. Säg bara tack och ta den. Var snäll. Tack. Oj, en påfågel. Det är sådana som är på Skansen också, va? Mm. De går dumt. Det är Skansen. Nej, de finns. Snälla, rör inte bordet då. Nej, jag gör inte. Jo, med dina fötter gör det. Oj, titta! Oj! Tack. Kolla, det är så stora späckhuggare. Jag måste hämta en sak. Kolla. Men de delfinerna jag sprutar vatten med munnen. Kolla, kommer han upp med bollen? Vad är det för något? Delfiner. Nej, tack. Och där är Anna och Albert. Åh, Fide. Åh, muggarna är kvar fortfarande på Blåkningsvägen, va? Nej, det är Annas tappade. Likadana. Mm. Och Cecilia. Det där är picknick borta i Stanley Park. Men pappa, hur kan vi se det där nu? För filmen är här på. Det är svårt att förstå, va? Men hur kan vi se det nu? Med sån här projektor som Fortron har också. Fortron, så. Ser du tåget där? Jättelångt tåg. Ser du, Mattias? Men jag vill titta på den Fortron idag. Ja, vi kan göra det sen kanske. Kolla vilket långt tåg. Men det funkar ju bra, eller? Det är inte. Bilden är inte så dålig heller. Nej. Oj, vilken tunnel. Och då är det med björnarna sen. Eller? Va? Alla mina björnar. Det är buffalos. Sida, där ser du buffalos. Filmar du fortfarande, Henrik? Filmar du? Ja. Då går det med så björnar. Henrik ut och jag höll Henrik i famnen. Det var jättedärt. Nej, ta Axel. Snart. Emma! Härligt vad med vänner. Det här var väl med Bill och Erika. Ja, just det. Bill och Erika, vilka var det? Erika. Det var min kompis när jag bodde i Kanada. Hon var från Schweiz. Hon var gift i Kanada. Bill var ju arbetskamrat till mig. De hade sommarställe och båtar uppe i en fin sjö. Nej, inte sommarställe. Okay. De åkte i den här parken också. Emma, det kan du uppgöra en dag. Men farfar badar. Kolla. Vad gör man då? Det är väl deras grann. Här. Med Cecilia. Ser du alla så små? Den där bikinin har jag kvar på pärlan. Ja, jag sa det igår. Den där såg vi nog. Den är nog kvar på pärlan. Ser du vilka häftiga öar? Kolla, du ska åka vattenskidor, Mattias. Det är jag.
Med badmössa på mig, va? Det tog väl en timme, en halv timme att åka till en jättefin sjö som de brukar då. Det är farmor som åker vattenskidor! Titta, Mattias. Det är första gången farmor åker vattenskidor, kanske? Nej, det hade jag gjort hemma förut. Den här skulle vi haft på din 70-årsfest, va? Ja. De var jätteskön som de åkte till. När de gjorde en 70-årsfest. Alla så enkelt att flytta på mig. Tänk att jag kommer på matten och skiter, va? Mm. Tack. Det är så här ta hem dig. Vad är det? Där! Var? Det är jag. Den är du, ja. Jag har verkligen försökt att få kontakt med dem igen, men vi har tappat bort dem. Är det någon liten på Facebook? Nej, eller det fanns så många som hette Bill Cook i Kanada. Det är ju jag till Sunderland. Samma stad också. Kolla här! Oj, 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 vilken fart! Tvättade på Mattias öron. Det är det där Bill? Vad är det? Rika. Hon och jag, vi var ute och gick, folk frågade om det hade hänt, för vi var ute och promenerade. Kanadensiska fjällen. Alltså det gjorde man inte där, men hon och jag gjorde det. Pappa, jag vill göra en kika. Nej. Det är det jag som. Inte det. Var är det här björnarna kvar nu efter det här? Nej. Ja, han har ju levernatta. Och du hade ont i öronen. Henrik hade ont i öronen. Mattias, den är jättelång, så du kan gå upp på ditt rum och leka om du vill. Men snart kommer det komma björnar. Björnargodis. Där är jag. Elias. Elias, är det pappa? Nu kommer nog björnarna. Farmor. Mattias, du får sitta i soffan. Vadå? För att här inne tittar vi på film. Sitt i soffan då, Mattias. Vi ser lite på båda. Nej. En del av filmen är så under. Då tar jag ingen ljud. Men kom och titta på filmen istället. Det är mycket roligare när pappa var liten. Va? Kom då. Kolla, där är pappa. Jag rädda tröjan där. Det är din pappa. Oj, och den, där, och den, där, där tröjan, den där koftan har jag på pärlan. Ja då, jo. Den har jag stickat själv. Här åker vi till den här. Ja, till den där fina ön. Marine Lake heter den. Marine. Marine. Marlene. Marine Lake. Marine Lake. Det är här de tar alla almanacksbilder ifrån. Så jättefina. Eller Morin. Morin Lake. Morin Lake. Här tar de alla sådana här almanacksbilder från.
Ja, och det är just vi är ett ställe här. Har ni gjort det där? Ja, det är kul. Jag var först i alla familjen när jag är där. Emma, jag gjorde det på Nya Zeeland och sen jag har gjort det i USA. Och jag gjorde det i Norge. Det är jättelångt. Du kan ta iPaden och sätta dig i soffan. Vi kan ropa när björnarna kommer. Nu kanske. Nu. Ja, nu kommer det nog. Nu kommer han med klubban. Ta, snälla, jag kan inte ställa in någonting igen. Nej, det var det. Elias. Barn, Elias, kom nu. Låt han vara. Den kommer nu. Titta där! Och vi är jättenära den. Vi står här på vägen. Och jag var så rädd att björnen skulle komma och vara arg på oss. Men jag stod där med Henrik och var beredd att springa in i bilen. Är du inte i en nationalpark? Ja, jo. Men de sa vakterna att det var att jag hade tur, för de brukar inte komma ner så tidigt på året. Där ser du björnen. Sitta. Det är farfar som har filmat. Oj, oh, det där är ju rådjur. Eller hjort. Ursäkta, nu var jag på tag sen lukta, va? Mm, då är det snart klart. Det där är ett stort rådjur. Ja, vad är det? Hjort. Kan man inte pausa? Funkar bra. Men vi vill se nu vad det görs. Det är det som är grejen. Ja. Stunden, är du nöjd med den? Kan man inte pausa? Nej, jag stänger av. Jag håller på att spela in på kameran. Men du bakar en dag, Nick, va? Du har fina röstkatter. Mm. Jämna till den där. Det är inte så farligt. Titta, nu går han i vattnet. Ser du? Mycket vattenfall. Har ni alla delar i köket som fattas? Där är det en bergsjätte. Vart åkte du då? Mellan Vancouver och Calgary eller? Ja. Det där är ju de som jagar, vet du, som jagar på hornen. Innan de skjuter dem så mäter de hur långa hornen är. Jonna, vi kanske kan vänta med det där, för det är roligt att höra vad pappa säger när vi spelar in. Lake Louise. Det är ju fint. Det är en klassisk bild. Ta kort. Vem är det som filmar då? Jag hade ju funderat på att söka sommarjobb där. I Lake Louise? I Lake Louise, ja. Ser ut som Mattias. Samma dag? Ja, precis som Mattias. Så det är stilen här fram. På hotellet där, så cyklar vi mellan det är en stor stugby som är jättefint. Där serverar vi frukost varje morgon i alla stugor. Då körde de med
Men frukostbrickan säger på cykel. Ja. Och det var flera stycken. Så det var när jag bodde i Brandfort som vi pratade om det. Det var flera stycken som började universitetet. Det var när man hade bott ett år som hade sommarjobbat där. Det var väldigt attraktivt. Men om man kunde börja tidigt på säsongen så var det ganska lätt att få jobb. Det låter som ett bra sommarjobb. Ja, det var det. De tjänade mycket dricks. Till Fort Francis. Där pappa bodde 1961. Air Canada. Då flyger vi väl ifrån Calgary. Jag tappar glasögonen, ja. Det här är Brockis. Guldsmed. Vem var ni hemma hos då? Brockis, de som var guldsmed. Som och de bodde på en ö. Ja. Vi åkte båt med dem till deras ö. Brockis? Brockis, ja. Det är deras ö. Ja. Eller var det deras hela ö? Eller var det delar av ö? Nej, det var med dem på ö. Det hade ni roligt. Det här är ju... Ja, den där båten lekte jag med länge. Kommer du ihåg det? Ja, nu när jag ser den. Det var en ganska fin aluminiumbåt. Det är det jag ser. Det är ungefär som vi gör det, ja. Det är en grabb som heter Ted som är övertog. Det är inte bordet för gud som jag säger. Kolla, Marcus. Måste du. Och här ska vi flyga. Vi ska inte åka flygplan. Det här är men är det med dem också? Nej. Det är med Jeff, alltså. Lewis och Bruce är son. Marcus, pappa och skolfiska. I Fort Francis. Det är en motor gick sönder när vi åkte. Jag kommer ihåg det. Titta där. Där är Bruce, ja. Då grep Marcus. Han kastar i den igen. Var Marcus första gädda väl? Ja. Hur stor var den också? Marcus trodde inte var sant. Här är bäver. Bäverdam. Bäverdam, ser du det? Det är Marcus fick sin första gädda och så kastade de i den. Han grät ju. Fort Frances. Här är bäverdamm som du åker. Vi hälsar ju på Heather i Toronto nu, sista... Jaha, det där är oss. Där är ju brus. Bruce. Där ute i... Man har jättemycket sköldpaddor i den kan. Och den kanot som vi välter. Så roligt med de där sköldpaddorna som startar upp huvudet. Där, titta vad du gör, Henrik. Så leker med en paddel där. Är det ditt Pelle? Och han gör sig där så han ska välta. Vem var det? Det var sådana av deras, hans söner, va? Ja, titta. Jag undrar om det är han som är gift med... Är det Marcus? Med Elaine. Elaine, ja, vad heter han? Ja, han tippar. Han gör med vilja så att tippa. Är det Marcus? Ja. Det här är en insjö. Full av... Sköldpaddor. Ända upp i Fort Francis. Sköldpaddor. Så är det sköldpaddor i sjön. Så här stod han. Men vad magen är. Va? Vad magen är.
sjön där. Mm. Men det är ju inte fint att vara prinsen. Jag vill ju... Titta, titta, Henrik! Till att ta Axel, snälla. Kissekatt! Kissekatt! Kissekatten! Titta, kissekatten! Sätt han fast! Och där är pappa i båten! Titta, du leker med åren! Och du kommer ju bli på trycken om Elias tittar på någonting. Matteus, titta, din pappa leker med några. Det är snälla, Elias har gått till soffan då. Det simmar ju här på min rygg. Där kommer Cecilia, ja. Mm. Det är ganska varmt i vattnet där. Ska sätta upp kanadensiska flaggan. Oj, vad det blåser. Nu kommer Jeff. Här kommer sonen. Det är ett flygplan. Vilka låter det? Deras son, där vi simmar. Och Heather ska... Flygplan, kan du säga flygplan? Ja. Och Axel, i det där vattnet så fanns det sköldpaddor. Kan du säga sköldpadda? De jobbade där uppe på somrarna med det som heter fly and fish. Alltså tog folk och fiskade på det. Sköldpadda. Flygplan. Flygplan. Ja, flygplan. Windsor, mitten av Detroit. Ja, där Pella och jag jobbar också. Ta upp dem där och ta. Var det 3 veckor totalt när jag var borta den här resan? Nej. Fem, va? Här är Windsor där jag bor. Jag har en parad tillsammans med Detroit, de är på den här sidan. Akta, nationaldagen, är det för Kanada då? 3 juni och 4 juni. Nej, första juni. Alltså första. Först, 3 dagar i medan. Och jag kommer med mina föräldrar till Amerika och Kanada. Så skulle vi bo på i klara fallen. Det var pappa och jag, Ingmar och Elena och mamma. Vi är pappa på ena sidan och jag på andra sidan för att få hotellrum. Motellet låg, hela gatan låg på varje sida. Ja, först var det Amerika som åkte ut på den engelska sidan. Ja. Vi fick sova i bilen ute på ett kolsvart fält bland grodor och... Så kvinnorna låg uppe i fönstret och bröderna satt i varsin sete. Pappa satt på portföljen med alla pengarna. Man var tvungen att ta ner rutan för att vara så här. Så man kände att man kommer att ficka eller något. Vilka sköna mössor. Varmt härligt. Björnprinsmöss. Mallows. Känner du igen gatan? Ja, det här är min rätt. Det här är inne från Frances, eller? Ja. Nej, det är Windsor. Det är Windsor. Windsor. Jag heter gatan. Wind up bodde jag på, men det var inte bra. Men då är det så mycket utanför Ja. Kasta en godis nu då, eller? Han hälsar på er. Ja. Först spruta vatten och sen kasta godis. Ja. Häftigt.
flera bilar. Men det är... Han heter han... Batman. Det tyckte ni var roligt. Let's go pause that. Yeah. Om ni kommer nu får ni se klart på Niagara. Tillbaka till Windsor som spelar baseball med dem. Vilka är det? Det är du. Man äldre herre. Det är det för hela bord. Jo, det är ju... Eller bodde alla år i Vinsson som... Och där kommer jag att bodde och... Nej. Ja, jo, och... Och jag. Sluta kommentera den. Okej, okay. Men för ditt eget bästa. Det här är vad du vet. Det här är ju uppe i Tjädern, där man känner. Som man gick om sig med. Där är... Hans nya fru. Det är du. Joe hette han. Mm. Och det var han det hyrde rullet hus av. Ja. I Windsor. Men sen blev han enka så flyttade han upp till en grannstad. Men det här är ju de hos, som hade chili con carne. Nej. Som Cecilia fick som fint bröllop på centrum. Deras dotter heter ju... Nej, det är inte så långt. Är det McLaughlins? Som hade bilverkstaden. I Windsor, tillbaka till Windsor skolan. Folk som skulle ringa oss. Det är ju hon som jobbar på. Ja, på Volko. Och så är hennes man där. Det är ju flygplatsen. Den här flygplanen ligger på öppnarnas. Rolig. Ja, just det. Det är samma flygplan. Mm.
vänder du på Arlanda? Han hade ju silikonpärlen vi fick som man lagar ute i poolen. Vad är det för skada? Den är på väg hem över London. Presentpapper har som bakgrund. Ja, där är foten av tornet, ja. Som var världens högsta byggnad. Det där var en Joyce som träffade nu. Var det? Ja, som stod där. Men det där var ju världens högsta byggnad i många, många år. Där är den byn, tror jag. Nej, i Toronto. Det där är Skanskas stolthet på 90-talet, 80-talet var man byggt den där. Det var svenska som byggde den i non-stop gridforms. Det var min hel dag. Det där var roligt. Det var riktigt roligt. Det är Henrik som kramar där, va? Och på kvällen gick det så här band runt som lyste. Det hade vi aldrig sett förut. Det lysande själv. Ja, just det. Det var ungefär som Disney. Ja. Det var ju gratis att åka på allting bland annat. När man väl hade kommit in. Ja. Men så körde de ju med de här små flygmaskinerna och körde kriga i luften. Och gjorde loopar och grejer då. Det skulle de aldrig göra ett tillråda i Sverige och skjuta med raketer från flygmaskinerna på. Nu får de inte göra det heller. Jag åkte ensam en grej som är där man var upp och ner. Skulle jag åka en gång till? Ja. Så sa de så här, are you going here alone? Så de där ungarna som har varit med, yes. Och you must be crazy. Titta, nu har jag sett. Titta. Sköra. Gunga. Gunga. Very warm. Very warm. Sista. Två loopar. Nu, kom. Oj. Den var rolig. Du måste ju sitta i en berg-och-dalbana och filma, skulle jag säga. Ja, det gjorde jag väl. Och där sitter Henrik med glass i handen. Snart. Jag tror att det slutar där när man kommer ner till Ontario Place nere vid hamnen. Där de också hade attraktioner. Jag kan inte sitta. Oj, kolla, ska hoppa hela vägen upp dit i bollen. Det är roligt att se.
Det var några år sedan sist, va? Ja. Det går bra med det projektet för att se ner på gång igen, va? Ja. Ja, och så fyrverkerier. Det här är taget med jättebillig kamera. Det är den där singelrottan. Ja, just det. Den där fojen. Ja, den stående. Ja. Det här då? Ett bykort. Med vattenfallen. Under Pelle, va? Ja, tänker jag och vara smal i det. Det är såna ungdomar. Som ni var. Som ni var. Som ni är. Knappt det, va? Jo, ni var lite äldre måste jag nästan vara. Och Marcus och Cecilia var... Jag var 82. 74, 54. Nej, var... Ni var runt 40. Ja, som Cecilia. Ja, 39. 34, 75. 39 var jag. Här, Mabel the Mist. Kommer du ihåg den här åkeren? 39, hade du inte ens fyllt 40 alltså? Tack så. Titta vad fint med träna framför oss. Där gick Ingrid och hennes kompis Emma ända upp till fallet där på stenar på vintern. De som var på vattenskidor med, vi var ute och gick där på isen. Så polisen kom och hämtade dem då. Oj, vad kort.